Nytt år, ny AUHs på Wall Street. Men var är vår högkonjunktur? Flera svaga datapunkter för svensk del nu på morgonen, däremot lastbilsglädje i USA. Vi ska också blicka in i den korta veckans kalender. Varmt välkomna till Börsfrukost. Det är den 7 januari idag, denna onsdag. Vi säger varmt välkomna tillbaka till er som tittar och varmt välkommen till Elin Wiklund är här i studion. Väldigt roligt att vara tillbaka. Ny all time high på Wall Street igår. Dow Jones över 49 000 för första gången. Snart över 50 000 säkert också. Nu är vi tillbaka i att allt är frid och frid. Nytt år, nya möjligheter, nya all time highs att sätta. Hur står sig Stockholmsbörsen i förhållande till det här rallyt då? Vi har lite färre handelsdagar i bagaget det här året. Ja, vi är just nu uppe 0,65. Nu minns jag inte riktigt hur börsen skulle öppna. Idag verkar det vara lite upp, eller hur? Så att då kanske vi får lite plus på det där. Men om vi tittar på till exempel DAX eller andra europeiska index så har ju är de fortfarande över ett strecket, snarare då lägga på 1 procentenhet på det här. Så det är tråkigt att Stockholmsbörsen igen då är sämst i klassen. Stockholmsbörsen är sämst, New York är bäst och allra bäst är Sondisk som ni tittar på i den här grafen. En riktig vinnare i det dolda, knoppades av förra året, har rusat 500%, rusade över 20% igår på nya AI-relaterade glädjebesked. Oljan däremot kan vi också titta på en separat graf, går ner efter att Donald Trump pratat om att sälja olja som han får eller beslagtar ifrån Venezuela. Financial Times skriver också att Chevron, som är en av de stora vinnarna potentiellt på den här geopolitiska rörelsen, överväger att köpa Luke Oil. Geopolitik också rörande danska folketinget som kallar till krismöte i Grönlandsfrågan. Och reflektion där. Att det är stökigt i ledigheten. Jag är fascinerad över att man nu fått lära sig om de här olika trögheterna som finns då i olja. Och att den venezuelanska oljan då är mer trögflytande än övrig, som jag har förstått det. Och svårare att utvinna. Ja, svår att utvinna men förhoppningsvis väldigt, väldigt mycket. Metallrally har vi haft också ända sedan mellandagarna egentligen. Har fortsatt liten korrektion idag i några ädelmetaller. Precis, men silver och nickel och platinum har väl gått otroligt bra senaste tiden. Så att en liten korrektion är väl rimligt. Men jag vet inte om man ska se det som att det avspeglar den här geopolitiska oron vi ser rent generellt då. Men att Trump är i farten och att det är kanske det som lyfter metallsektorn. Det är däremot inte lyft kryptovalutor. Vill notera XRP eller Ripple som ett undantag upp över 20%, årets vinnare. Och så har Morgan Stanley lanserat ett par nya ETF, eller hur? Precis, eller de planerar i alla fall att lansera då en Bitcoin-ETF och en Solana-ETF. Så det är väl positivt för de som fortfarande tror på kryptosektorn. För den som tror på en högkonjunktur i Sverige, det blev vi utlovade för 2026, har vi fått dåliga besked nu på morgonen. Svensk tjänste-PMI kom in och ser bra ut för den ligger på 56,7. Däremot låg den ännu högre i november. Det här var decembersiffran som kom. Precis, så jag försökte gräva lite i den här siffran och det som sticker ut är väl ungefär affärsvolymerna som då sjönk, eller planerad affärsvolym som jag tror var lite avvaktande och att sysselsättningen också sjönk. Men i övrigt så har det väl varit hyfsat, det ligger över 50-strecket så det får vi se som positivt att de tog ett steg tillbaka. Avanza Nordnet kommer färsk statistik nu på morgonen. Nettosparandet är tämligen dämpat, eller vad ska vi säga, apropå konjunktursignal? Ja, värt att komma ihåg att vi fick ju Avanza statistik här för november, då för en månad sedan drygt, och då såg det även ganska negativt ut. Sedan dess så har nettoinflödet det minskar, eller det ökat med 14%, men om vi jämför med samma period då förra året så är det ner med 93%. Ser ganska mycket ut, men jag gissar på att det borde ligga hyfsat mycket i korten, för det ser inte ut som att aktien handlades ner så mycket på det i förhanden. För Nordnet så det följer väl samma mönster, om det än inte är lika kraftigt. Jag reagerar på att Avanza har ett antalet ökande kunder är inte, det är bara flatt. Det är bara flatt. Däremot är aktiekursen inte flatt. Vi ser Avanza här i grönt och Nordnet Save i blått. Betydligt mer dämpad utveckling. Nu tittar jag på ett års tid. Kort reflektion där.
Att Avanza brukar vara det bolaget som har störst beta mot börsen. Alltså går börsen bra så går Avanza ännu bättre. Det är också värt att komma ihåg att mycket handlar om antalet handelsdagar också. Vi brukar prata om dagar för konsultverksamheter, men det är precis lika viktigt då för ett Avanza och ett Nordnet. Det kan vara intressant att komma ihåg, som en klok person sa en gång till mig. Intäktsdagar alltså med börshandel. Klockan har slagit 9. Vi ska gå till Stockholmsbörsens öppning. Vi kan nämna Volvo lastvagnar förstås i centrum för vad som ser ut att vara en ganska grön och tämligen hygglig börsdag. Vi har haft lite svårt att bestämma oss vilken riktning vi skulle in i idag. Grönlands geopolitiska oro har vägt emot det glada humöret på Wall Street. Vi är ändå upp en del på Stockholmsbörsen. Trevligt med glada toner. Boliden i topp noterar jag. Gruvaktier och mineraler vinnare. Precis, jag tänkte att nu har vi ändå haft, det här är tredje handelsdagen på det här året. Så att man kan väl sammanfatta redan nu vilka aktier som har gått bäst och sämst på de här dagarna. Och det vi har i topp då, det är ju Saab i andan av den här geopolitiken och risken som finns i världen. Vi har SSAB, vi har Munters på AI-hypen, vi har Boliden. Men vi har även andra bolag som var vinnare förra året, som vi har Nova, Nelly som finns där. Och om vi tittar istället på de som har gått sämst så har du bolag som MTG, du har Hemnet, du har Truecaller, Vitec, Xvivo. Så att de som gick dåligt förra året har fortsatt gå dåligt in i det här året. Och det som gick bra förra året har fortsatt gå bra in i det här året. Mer av samma, mer av 2025 i 2026. Det stämmer ju med AI-håsen också på Wall Street. Jag vill byta fokus lite grann. Flera intressanta storbolagsnyheter att välja. Vi ska ta en titt på det kära pianot som visar hur det går för de allra största bolagen. Där ser ni AstraZeneca i topp. En rejäl uppgång på 4,4%. Därefter en fas 3-studie som presenterades nu på morgonen ifrån bolaget som fallit väl ut. Boliden är näst bäst idag. Inte så konstigt med tanke på den starka metallsvit som vi har bakom oss. Jag vet inte om du vill reflektera över detta? Nej, men nu eftersom OMXS30 stiger någonstans runt 1,6% så är vi ju i takt med övriga börser nu tack vare den här öppningen. Och inte minst tack vare AstraZenecas starka prestation. Kanske Volvo Cars däremot backar 3,7%. Volvo Cars har dels fått en negativ rekommendation där en internationell storbank föreslår att man ska sälja på den relativa styrkan. Titta här, vi har haft något av en bottenstuds i Volvo Cars. Vi har också fått försäljningsstatistik nu på morgonen. 75 049 bilar såldes i december. Det är en uppgång på 2% jämfört med samma period föregående år. Hela året däremot på 710 000 bilar markerar en minskning på 7%. Motvind för personbilar, alltså kanske vänder det däremot för lastbilar. Vanliga Volvo, lastbils-Volvo gynnas av amerikansk lastbilsstatistik nu under natten där orderingången ökat till 42 700 fordon i december 2025. Min reflektion angående Volvo är ju att om man köpte på rapporten som var en besvikelse här senast så har man gjort 20% och då överpresterat med över 10% mot index. Så att ibland så kan det ju vara bra att köpa just på svaghet när det kommer rapporter som är besvikelser och marknaden behöver smälta det och sen så helt enkelt så återfinns optimismen igen. Apropå optimism kan man säga att de här siffrorna från ACT Research kanske, man kan väl flika in att en decembersiffra inte gör någon sommar. Det behövs en vändning på den nordamerikanska marknaden. Den här siffran som vi fick under natten skulle kunna vara ett tecken på en sån vändning. En positiv signal. Citigroup var det för övrigt som inledde sin bevakning på Volvo Cars med en säljstämpel. EQTs fond EQT Real Estate har köpt en portfölj i USA med logistikfastigheter och vi har fått en del norsk laxstatistik också. Slaktvolymer från Lerøy och SalMar, eller hur? Ja, precis. Jag har dålig koll på det. Jag vet att jag har ätit mycket lax nu i ledigheterna. Det jag reagerar på att nu är Stockholmsbörsen upp över 2% och vi har Atlas Copco som är upp över 4% och AstraZeneca som är upp över 5%. Så det är ordentligt lyft vi ser på börsen här. Ryska rörelse för Atlas Copco som har meddelat ett par förvärv under morgonen. Jag vet inte och fått en köprek. Och fått en köprek. Och AIHs. Alltså det går mycket olika teman man kan dra från den. Kan väl nämna försvarstemat när vi ändå pratar om olika teman. Saab finns på vinnarlistan också med i sammanhanget beskedlig 1,4% uppgång. Volvo lastbilar alltså upp 1,8%. Investor upp 2% och AstraZeneca nu upp över 5%.
väldigt intressant och väldigt glädjande för Stockholmsbörsen. Bara Avanza Bank då, som vi nämnde tidigare är ner 1,7%, medan Volvo Car är ner 3% i den tidiga handeln. Vi ska prata mera gruvor i Börslunch bland annat. Christian Kopfer gästar oss. Det ska bli roligt. Men vi kan väl nämna, vi pratade om makrosiffror, vi kan väl nämna att vi har ett par amerikanska jobbsiffror i dagens kalender, ADP och Jolts, och ett huvudnummer på fredag. Precis, i form av non-farm payrolls. Det var länge sedan vi fick det på en fredag tycker jag. För att det är väl första gången statistiken kanske är för en hel månad efter då den här shutdownen vi hade. Skönt att mycket är tillbaka till det normala, inte minst EFN Börsfrukost förstås varje handelsdag 8.55, och vi ses igen i Börslunch 11.45 precis som vanligt. Gott nytt år på er, kul att ses igen. Häng med!